Jonna Sima gör en comeback med en alarmerande text. Den antimuslimska samtiden har vunnit, lyder den panikslagna rubriken. För Jonna Sima blev det kokta fläsket stekt när hon nåddes av nyheten om att det islamistiska studieförbundet Ibn Rushd ska lägga ner verksamheten. Som ni kanske vet har statsbidraget för Ibn Rushd, som har kopplingar till det muslimska bröderskapet, äntligen strypts efter granskningar som visat att studieförbundet har spridit icke-demokratiskt material. Att bidraget dras in på grund av något sånt borde ju glädja Jonna Sima, som ofta skriker om att demokratin är hotad. Men det gäller tydligen inte studieförbund som håller på med islamisering. I sin artikel skriver Jonna Sima att för många svenskar är studieförbunden en portal till kunskaper, personlig utveckling och nya vänner och kontakter. Vidare menar hon att stor del av det svenska studieförbundets verksamhet består av kurser i arabiska språket och religionsstudier i främst islam. Låter väldigt svenskt. Men okej, studieförbunden kan absolut fungera som en sådan portal. Men jag vet inte riktigt om utbildningar med material som beskriver kvinnor föraktfullt, är homofobiska och kopplar judendom till homosexualitet bidrar med så mycket kunskap och personlig utveckling, Jonna Sima. Ibn Rushd informerade även om barnaga och barnäktenskap utan att problematisera det. Är det något du ser som värdefull kunskap och personlig utveckling? Du avstår inte heller från att citera Ibn Rushd kommunikatör Bilan Osman att den antimuslimska samtiden vann. Bilan Osman, som bland annat jämfört salafism med random frikyrkorörelse. Salafism, som är en bokstavstroende form av sunni-islam, är alltså samma sak som frikyrkorörelser. Och henne citerade Jonna Sima. Bilan Osman, som också påstått att Sverige varit vithetens högborg. Snyggt där, Jonna. Avslutningsvis skriver hon att strypa deras försörjning ser ut som ett rent beställningsjobb från den SD-styrda regeringen. Vet ni vad? Om ett rent beställningsjobb från den SD-styrda regeringen innebär att islamiseringen och spridningen av icke-svenska och icke-demokratiska värderingar stoppas, så är det ju mer än välkommet. Att Jonna Sima gråter krokodiltårar ser jag bara som en extra bonus.